Sista avsnittet i kapitel 3 handlar om mönster. Mönster följer en viss... Mönster. <laughs> ja, eh, det finns en viss regel menade jag. Eh, om man tittar på den här då. Om ni... Om jag skriver hur många tändstickor här, så har vi fyra. Här har vi fyra plus tre. Här har vi fyra plus tre plus tre igen. Så ser ni att den, den ökar med tre hela tiden. Så den här är fyra och den här är sju och den här är tio. Eh, och, och då man frågar sig, skriver jag där uppe kanske, man frågar sig hur, hur mycket har den ökat då? Så om man tittar här, den har ökat med 3. Den kan minska också men den har ökat med 3 i alla fall. Och den har ökat också med 3. Så jag kan tänka att det nästa måste vara, men ska öka också med 3. Så det nästa måste vara 13. Och det nästa också ökar med 3. Och det måste vara 16. Ser ni att den här är fjärde, den här är fjärde, den där är femte. Om man ser dessa, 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 den ökar konstant alltså. Den ändrar inte sig. Så kan man skriva direkt den. Kan man så här. Jag skriver så med rött så att ni ser. Tre skriver man. Man multiplicerar med någonting, alltså figurer då. Plus någonting, det vet inte vi än, är lika med fyra. Ni ska testa, här heter en test. Så. Så jag har fyra där. Okej, okay, jag har fyra där. Fyra tändstickor. Den här är tändstickor. Så om jag har fyra stycken och jag har tre och det är min första figur. Det här är min första figur. Så skriver jag första figur där på annan, annan penna kanske. Första figur där. Tre multiplicerar med ett plus skulle jag gärna annan Det här är tre redan, det måste vara ett som fattas. Bra, det gick jättebra. Och sen säger vi så här, men kanske det passar inte den andra. Den andra ska jag ha sju istället. Här gick den, plus. Den tre måste vi ha hela tiden. Ser ni där, tre, tre, tre. Om vi gör så här då, att det finns där också. Och sen så vi att den här är det första här. första. Om vi gör så här att vi går till andra istället. alltså tar jag den tvåan där, så skriver jag två där. Och den ettan där, passar kanske fortfarande att det blir ettan. Så räknar jag 6 plus 1. Vad bra! Tar jag den tredje, det, det går bra om ni gör tre stycken. Så tre multiplicerar med någonting plus någonting är lika med den tredje, tio stycken Den sticker. Så om jag sätter in tredje där och sätter jag ettan där, funkar det? Jo, det är jättebra. Då kan jag för, kan säga att det spelar ingen roll Eh, vilken, vilken figur vill jag ta? I en figur, aha, jag måste här, så att, I en figur så har jag tre hela tiden, som ni ser där. Den här varierar. Det beror på vilken figur är det. Figur en. Plus, som ni ser också, är det exakt samma. Det här är vår uttryck för allmän. Så till exempel fråga här är figur 4. Det här har jag gjort 13 där redan, men vi kan väl titta. Figur 4 så har vi 3 multiplicerat med 4 är 12 plus 1 är 13, Där har vi gjort. Men till exempel figur 100 till exempel så har vi 3 multiplicerat med 100 plus 1, då har vi 300 301 den sticker. Ja, men vad händer? Ska vi ta en annan då? En annan. Till exempel den här. Den här gången det är inte kvadrat men det är en triangel. Så. Första, den andra måste vara så. Och den tredje måste vara Okej, okay. där är tredje. Här är det tre stycken. Här är Här är det tre stycken. Här är det 3 plus 2. Alltså 3 plus 2. Här är det 3 plus 2 två, plus 2. Så ni ser här nu. Här ser här det är plus 2. Och det här är 5. Plus 2 igen och det blir 7. Då har vi hela tiden 2 där. Så ska vi göra ett test, nu. test. Det ska vara 2 hela tiden. Multiplicerar med någonting. plus någonting. och det första ska vara 3. vi Så 2 multiplicerar med den här är den första figuren så skriver vi 1 där. Och Det måste vara plus 1 för att bli 3. Vi tittar på den andra. 2 multiplicerar med 2 plus 1 Ser ni att det här är hela tiden? Så Om ni har börjat 1 där, ni måste, det är bara 1 där. Annars så blir det fel. här har vi 5. Det är jättebra. Och den tredje är lika med 7. Så ni ser här, att det är 7 där. Så om jag skulle ge en allmän på den här, det skulle vara 2 multiplicerar med 1 plus det här är en, som jag gör i figur 16 då så vill jag bara skriva 2 multiplicerat med 16 plus 1 och det är 34, 33 10 sticker behöver vi då.